Stafettvasan är ett jättebra evenemang som passar oss och våra samarbetspartner och kunder väldigt bra. Vi kan ha tid att träffa våra kunder, ha möten och prata affärer. Och våra kunder får också chansen att på ett ganska enkelt sätt komma ut i spåret och prova en del av Vasaloppet i samband med stafetten. Vi har haft en fabriksvisning där våra gäster får gå runt i fabriken och se hur man tillverkar kranar. Vi har ju någonting som är väldigt unikt här, där vi stoppar in ett råmaterial som mässing i ena änden av vår fabrik och i andra änden kommer ut en färdig konsumentprodukt. Och det är ganska unikt som svensk tillverkare att jobba så idag. Vi kommer nu att också ladda upp med lite mat och vi kommer att ha lite föreläsning. Vi kommer att ha en Vasaloppsvinnare i Henrik Eriksson och en olympisk mästare i skidor, Torgny Mogren. Vi kommer också få besök av Vasaloppets sportchef Tommy Höglund som berättar om förutsättningarna inför morgondagen. Och det är väldigt, väldigt uppskattat av våra kunder och även oss, det här eventet då.